I den här uppgiften så ska jag då beräkna hur många sekunder det går på ett dygn. Och jag vet att det går 60 sekunder på en minut. Jag skriver det här. Sedan vet jag också det att det går 60 minuter på en timme. Och så sen går det 24 timmar på ett dygn. Så för att ta fram hur lång tid, hur många sekunder det går på ett dygn så tar jag då 60 sekunder. Och så multiplicerar jag det med antalet minuter som är på en timme, det vill det säga 60. Och så multiplicerar jag med 24. Och när jag slår det på min, min räknare så får jag det till 86 400 sekunder. Och Det är då antalet sekunder som går på ett dygn. I b-uppgiften så får jag veta i fysikboken eller i fysiktabellen så står det att ett dygn är detsamma som 31 556 926 sekunder. Hur många dygn går det på ett sådant år? Om det här då är tiden för ett helt år i sekunder så tar jag den tidsangivelsen och dividerar med antalet sekunder som det går på ett dygn. Så jag tar och dividerar här med 86 400. Och så slår jag det på min räknare. så får jag det till 365,242 dygn. Och då ser ni ju att antalet dygn blir ju lite grann mer än 365 som är antalet dygn på ett år. Och kan man förklara svaret? Och Då är det ju så här att var fjärde år så har vi ett, en skottdag som gör att året blir 366 dagar långt. Och om man tar då den här extra skottdagen och delar upp den i fyra lika stora delar så blir ju då 1 dividerat med 4. Det är detsamma som 0,25. Det är där vi får den här decimalen den här. 2,4,2 här, två, Så det kommer ifrån skottdagen.